The Atlas 6 av Olivia Blake. Grejen när alla dör, helt enkelt. Nu blir jag manipulerad av dig här. Det är det mest tröttsamma jag vet. Och det kommer personer efter person och alla är otroligt fotomodellsnygga jämt. Ja. Halloj och välkomna till Fantasykanalen. Idag ska vi recensera en ny bok och jag har med mig Stefan och Amanda för att hjälpa till med detta. Idag ska vi prata om The Atlas 6 ska jag säga, av Olivia Blake som kom ut i våras 2022. Och den har toppat bästsäljarlistorna i flera länder och har bland annat blivit, vad ska man säga, en sensation på TikTok där den har varit väldigt omtalad. Så vår första TikTok. Vår första virala bok på det sättet, tror jag vi får säga, va? Äntligen. Äntligen. Precis. Eller ja, vi får se kanske. Och i den här boken så är magi känt och används av stora delar av mänskligheten. Men bara de 6 bästa magikerna i varje generation får en inbjudan till det hemliga Alexandrian Society. Men bara 5 av de här 6 överlever det första året som krävs för att på riktigt initieras i sällskapet. Mystiskt läskigt, nej inte så läskigt kanske, men modiskt låter det som i alla fall på detta tycker jag. Farligt. Ja, det framgår ju dock inte för en lite. De säger att man elimineras. Mm. Och det är liksom lite oklart egentligen vad den elimineringen innebär. Just det. Så att den är liksom inte så modisk stora delar av boken egentligen. För att karaktärerna har liksom lite dålig koll på vad den här initieringen egentligen innebär. Okay. Så att du gick händelserna lite i förväg där. Okej, jag ber om ursäkt. Man har blivit så primad av alla hungerspel och vad heter den här koreanska serien? Squid Game. Precis. Grejen när alla dör, helt enkelt. Man är så van vid sånt. Men då tar jag ett steg tillbaka. Men vad tycker ni om den här boken då, som första intryck? Ja. Jag är väl inte ett jättestort fan av den här boken, vill jag väl säga. Den försöker väldigt hårt att vara Dark Academia, vara speciell, vara cool. Och jag tycker den faller rätt platt. Okay. På, alltså visst, absolut, den liksom tickar alla boxar med Dark Academia-estetiken. Mm. Mm. Ja, men precis, jag sa ju det till dig innan, jag är ju så svag för den här typen av omslag och estetik. Så jag känner ju mig som en sucker för detta. Ja, och jag tror att det är därför många gillar den. Men det finns liksom ingenting bakom det, om du frågar mig. Just det. Så den har ytan men inte substansen lite. Ja, precis. Trist. Håller du med om det, Stefan? Ja, det kan jag nog skriva under på. Det finns vissa bra grejer. Det var till exempel ett tillfälle där en av de här ganska, jag vet inte vad man ska säga om karaktärerna riktigt. De är kanske inte så realistiska, de är mer arketyper på något sätt. Men det är en av dem som är väldigt mycket manipulatör och som beskriver hur han, eller när hans tankar beskrivs, hur han tycker om olika sorters känslor folk har för honom. Så att när folk är rädda för honom är det som lakris. Och när folk beundrar honom är det någonting annat och så här. Och det beskrivs väldigt skickligt tycker jag. Mm. Det är verkligen det är en intressant idé Olivia Blake får igenom det på ett bra sätt. Så det kommer sådana glimtar som man ändå kan uppskatta. Mm. Men större delen av det blir det väldigt meh. Alltså det kanske för att jag inte får kläm på världen. Mm-hmm. För, ja. Nu vill vi prata samtidigt då jag och Stefan. Men vad är det? Vet du vad det är du inte får kläm på? Ja, det är min stora käpphäst detta med hela boken egentligen. Just det här att här har vi en värld där magi verkligen är känt. Mm. Det är en stor grej i världen. Och det finns universitet där man forskar på magi. Det finns företag som verkar forska på magi. Mm. Men ändå så måste man måste komma med i det här hemliga sällskapet. Och få reda på hemlig kunskap från de gamla grekerna och andra gamla civilisationer. För att egentligen kunna göra någonting. Och då frågar jag mig varför alla som forskar på magi aldrig har kommit fram till någonting. De senaste 500 åren eller någonting sånt. Ja, det är en intressant fråga. Man kan tycka de borde ha kommit någonstans i alla fall. Ja, i synnerhet så mycket av poängen längre fram i boken blir att de ska forska fram saker och göra nya häftiga grejer.
Det är ju lite märkligt. Var det någonting du tänkte på också, Amanda? Ja, alltså, det är ju, hon bygger upp den här otroligt spännande omvärlden där du har magi och det liksom icke-magiska som lever sida vid sida. Men man får inte se någonting av det. Mm. För att de är liksom inlåsta i ett hus, hela boken. I det, och inte ens, du får inte ens, ja, det här huset är begränsat till typ 3 rum också. Oj, det är så att det, den här stora uppmålade världen hintas om utanför. Mm. Men det blir som ett litet så här skevt grepp att den finns där men den beskrivs inte. Mm. Och man blir liksom frustrerad av att läsa om allt det här fantastiska, men du får liksom aldrig riktigt grepp om det, för att boken är så centrerad till den här initiationsprocessen, till det här huset och till de här karaktärerna, tyvärr, som då tar över hela boken. Så att det är som, alltså, man vill ha mer, men hela tiden så liksom undanhålls den på något vis. Så det var väl min stora irritation med att hon målar upp en fantastisk värld, men man som läsare får inte access till den. Just det. Ja, spännande. Och det är också lite det här jag kommer på nu när du pratar, att det är lite som att hon går på, vad ska vi säga, former, troper. Och för det visar sig till exempel när de här väl kommer in i huset, så är det nog inte för mycket spoiler att säga att huset snart blir anfallet och att de måste försvara det. Och då visar sig i princip, kanske inte riktigt alla, men nästan alla visar sig plötsligt vara närstridsexperter. Mm. Vilket kom som en chock för mig eftersom de tidigare beskrivits som rena akademiker. Och, ja, det är sällan man är både och, va? Ja, det händer säkert. Ja, Stefan Ekman är väl bra på judo till exempel, ja, som brukar gästa här. Ja. Så där har vi ett exempel. Det är honom vi sätter i första rummet om studion blir anfallen. Men det är inte så ofta, och det hade inte hintats om tidigare, i alla fall inte så jag hade förstått det. Och då tänker jag att då är det X-Men-tropen här, att här är ett hus med övermänskliga karaktärer som blir anfallet och ska försvaras. Det är ett antal troper som inte riktigt funkar ihop. Jag tror också att problemet med det här vi sa innan, att det är fint på ytan men det finns ingen substans. För att jag tror att om, så som hon beskriver världen, om man sen går in och faktiskt tittar på vad innebär det att du har det magiska och det icke-magiska, så tror jag att det faller sönder. Jag tror liksom att en av anledningarna till att hon inte beskriver det i detalj är för att hon har inte tänkt ut det i detalj. Det känns inte som det. Att vad är det här samhället, det här alexandriska liksom, societyt? Det känns som att relationerna mellan de här institutionerna, om man börjar titta på hur det skulle realistiskt se ut, att det liksom inte håller. Mm. Och då är det bättre att liksom lämna det lite så här vagt, osagt. Precis. Det är ett lapptäcke av coola grejer. Jaha, ja. Det finns så mycket bakom lapptäcket, som sagt. Ja, för själva pitchen låter ju ganska tråpig också det här. Men som sagt, det är någon form av tävlingsramverk det här. Att men sex går in, någon måste elimineras. Och det är 6 olika personer som, om jag förstår det rätt, har lite olika specialområden, lite olika personligheter. Så här. Det låter ju tråpvänligt. Och du verkade ha åsikter om karaktärerna innan Amanda. Vad säger du om dem? Alltså jag har nog aldrig läst en bok, alltså väldigt, väldigt få böcker i alla fall, som har så otroligt dryga karaktärer. Alltså de är så dryga. Har du något exempel? Alltså de är så pretentiösa. De är så, alltså hur de pratar med varandra är så orealistiskt. Mm. Och där de liksom repeterar saker och ting, att åh, du litar inte på mig, nej jag litar inte på dig. Och att det blir så här, ja men nu han manipulerar mig, ja nej nu blir jag manipulerad av dig här. Ja, jo, och så har du en hel bok av det. Du kommer liksom aldrig vidare. Men det låter lite som otrevliga karaktärer som blir förvånade över att de andra karaktärerna är otrevliga. Stämmer det? Ja. Det låter lite irriterande, det köper jag. Men för det låter ju ganska skeptiska, och om alla är så himla otrevliga liksom. För det har ju ändå gått bra för den här boken. Kan ni ändå se vad det är folk gillar med den? Jag tror att det finns någonting i premissen som folk känner igen. Mm. Som man ser, ja men det är Hunningespelen, och som möter kanske
The Secret History of Donna Tartt som återigen liksom den här dark academia-estetiken som säljer väldigt bra. Ja. Så jag tror att många köper den för att de hör det och det här låter riktigt spännande. Mm. Men sen, om man vill ha en bladvändare, om man vill ha en bok som har en grupp med karaktärer som är lite så här svarta och svåra, de interagerar, det är liksom lite vuxet, det är lite sex, det är liksom lite intrig. Mm. Och man nöjer sig med det, men då tror jag att man kan hitta ganska mycket i den här boken. Mm. Och sen att om man gillar den här estetiken speciellt, även om jag kanske ser det då som en mer att om man bara tickar av så finns det många läsare som uppskattar det, kan jag tänka mig. Och därför tror jag att den här boken är så pass populär. För att den gör det den försöker göra väldigt bra. Mm, just det. Men falls short på andra aspekter. Mm. Håller du med om det, Stefan? Ja, det tycker jag. Och som sagt så tycker jag också att det finns saker som Olivia Blake verkligen gör bra. Mm. Då och då gnistrar det till. Mm. Och även de här, det är också intressanta karaktärer. Jag var mycket mer positiv till boken i början. Mm. När det är två av karaktärerna, de som introduceras först, som verkligen har hatat varandra i många år. Men det är uppenbart att de liksom inte kan vara utan varandra i alla fall. Och så hela tiden följs åt vad de än gör, så hamnar de i samma skolor. Och nu kommer de båda två in i detta då. Så det, jobbigt läge. Ja, det är också en intressant idé och det funkar. Så det finns många byggbitar som jag gillar. Men helheten är jag mer tveksam till. Men jag kan absolut förstå varför den har gått så pass bra. Och sen ska jag väl säga också att den har plockats upp mycket på TikTok. Det är väl också en anledning att den har gått bra. Absolut. Det är nog inte bara förlagets marknadsföring som ligger bakom. Nej, precis. Nej. Men då, jag skulle bara följa upp på det och säga att absolut så tycker jag att idén med de här två karaktärerna är superspännande. Men det blir lite emblematiskt över den här boken överlag. För att det börjar som en spännande idé. Du har liksom på ytan något som bara, men här känns som att här kan de göra någonting. Men det händer ingenting med det. Mm. Det är liksom, den relationen kommer ingen vart. Den utvecklas varken mer eller mindre, utan den bara blir konstant. Och sen så fejdar den in i bakgrunden och sen så händer det inte mer med det. Mm. Så det är liksom synd när hon har bra idéer som jag tycker liksom, men jobba lite mer med det bara. Ja, det kan ju vara mer irriterande än när det bara är dåligt. De säger att det är nära någonting här men inte precis. Men du sa att det fanns lite vuxet också, Amanda, för själva premissen tycker jag låter ganska mycket ungdomsbok. Att de här troperna är ganska attraktiva för yngre läsare och ganska vanliga inom young adult fiction och sådär. Men är det en vuxenbok tror ni, eller är det en ungdomsbok? För mig känns det som att den här boken är skriven för att vara någon övergångsbok mellan YA och vuxenbok kanske. Den läses också ganska mycket som en ungdomsbok. Men karaktärerna är väl alltså lite otydligt, men lite äldre än vad du kanske ser i en vanlig ungdomsbok. Och alltså det är väldigt så här, i bakgrunden och inte så himla grafiskt beskrivet på något vis. Så att, men det gör ändå att den inte känns som en ren ungdomsbok, skulle jag säga. Och jag tycker man kan dra paralleller till en del böcker som har kommit på sista tiden. Sarah J. Maas har skrivit den här House of Earth and Blood och House of en massa grejer. Kommer. Holly Black har kommit ut med Book of Night nu i början av sommaren. Mm. Och det är lite grann det att det ska vara lite mer vuxet. Det här är bara mina antaganden, men det känns lite som att fansen växer upp. De som har läst sånt här under 2010-talet har blivit lite äldre. Nu ska man försöka skriva lite mer vuxet. Och det ska vara lite mörkare, det ska vara sex, det ska vara att alla karaktärer är fantastiskt otroligt jättesnygga av någon anledning. Ja, det är det mest tröttsamma jag vet. Ja, men det är det med den här boken också. Nej. För det är verkligen så, det kommer personer efter person och alla är otroligt fotomodellsnygga jämt. Och det får man också tänka att det är lite grann det är den rörelsen, det är liksom, åtminstone tror förlag att det är det som i USA, att det är det som behövs nu. Ja, men sälja gör det ju. Så ja. Att, ja, det kanske var det som behövdes. Inte mer med det. Ja, just det. Men om vi ska sätta ett betyg på det här då. Det är lite snofsigt, lite snofsiga engelsmän. Kan få vara dagens betygsenhet. Precis. Mm. Vad skulle du sätta ett betyg, Amanda? Jag fram och tillbaka tänkt. Men jag ger nog den här boken en svag 2. Och
Det finns spännande saker där, men hon gör absolut ingenting med det, om du frågar mig. Så att besvikelsen drar ner den för att man liksom hoppas på något som inte uppfylls. Just det. Säger du, Stefan? Jag ger den också en tvåa. Som sagt, det är coola idéer, det är coola grejer, men det är inte mycket substans i den. Jag tror att hennes nästa bok förhoppningsvis är bättre. Om inte framgången med den här får hon att skriva precis på samma sätt då, förstås. Ja. Men det finns definitivt potential där, tycker jag. Är nästa bok en bok i samma värld, vet vi det? Eller är det något helt annat? Jag tror det. Jag tror jag såg någonstans att det här är första boken i en serie. Så att det är en efterföljare, vad jag har förstått i alla fall. Mm. Spännande. Får vi se om det går lika bra för den. Och om den också får 2 år kanske. Vi får se framöver. Precis. Vill ni att vi ska recensera nästa bok i den här serien så kan ni alltid trycka på gilla-knappen. Men det blir alltså 2 tvåor för The Atlas 6. Håller du med? Tycker du något annat än våra recensenter så får du jättegärna kommentera och dela med dig av den här videon. Och kom ihåg att prenumerera på kanalen också. Följ oss också på Instagram och på Twitter. Där heter vi Fantasykanalen och Fantasykanalen 1. Tack för att du har tittat idag. Hej, sägs!